Uppgift nummer 24. För tredjegradsfunktionen f gäller att f prim 2 är lika med negativ 2, 1. Och f bis 4 är lika med 0. Så om vi säger så här. Vi börjar med att bestämma f prim 6. Så om vi säger så här. F av x är tredje grad. Alltså ax upphöjt till 3. Och därmed bx upphöjt till 2. Och därmed cx. Och därmed d. Så f prim av den blir det andra grads funktion. Alltså 3ax upphöjt till 2. Och därmed b 2bx. Och därmed c. Och f bis av den är ju linjär. Alltså har vi 6ax. Och därmed 2b. Så ska det vara. Vi ska titta hur kan vi använda den här principen genom den här. Det betyder att den här är andra grad funktion. Om man deriverar en andra grads funktion, alltså om vi har ju till exempel g av x som är ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Om vi deriverar den är lika med, då blir det 2ax och därmed b. Som ni ser här, det här är andra grad. Andra grads funktion. Och det här är linjär. Exakt samma som vi har haft innan här. Den och den är linjär. Och den här är andra grad. Men om g av x, g prim x, är lika med 0. Då är det antingen minimi, eller maximi. Alltså grafen på en andra grads funktion ser ut så, antingen så eller så, det vet ni redan. Så om g prim x är lika med 0, som vi har haft här, den antingen minimi eller maximi. Okay. Då använder vi det. Så f bis 2, andra grads funktion. Nej, f prim var inte f bis. F prim 2 är negativ 1, så alltså den här punkten. Och det är andra grad, så det kan se ut så här. Så. Eller det kan se ut så. Så. Eller kanske den annan penna. Jag ska använda den andra. Två och ett. Så. Och den andra skulle se ut så. Så. Okej. Okay. Och den har vi den här sista nu då. Kravet. F bis 4 är lika med 0. Alltså det är samma sak som g prim x är lika med 0. Det betyder att det kan vara maximi eller minimi. Så har vi 4. När x är 4, då har vi 0. Så har vi här. Den skriver jag. X är lika med 4. Kom ni ihåg att när vi har maximi eller minimi, så har vi också symmetrilinje. Så det här är symmetrilinje. Den här är symmetrilinje. Så om jag ska fortsätta den här röda då. Och det här har vi 1, 2. Det ska vara komma där. Så. Det är inte så snygg. Det skulle komma där också. Så ser ni att den går genom den. Så den här, antingen minimi eller maximi, det går hela tiden genom negativ 1 också. Varför det? Därför att på grund av vi har undergradsfunktion. Undergradsfunktion har bara en maximi eller
en minimi är. Och maximi eller minimi är, hittar man symmetrilinje. Det vill säga, de är lika långa ifrån varandra. Och deras i-värde är samma.